Ja, ska jag demonstrera hur du fiskar med jerkbait-tekniken. När man fiskar med jerkbait använder du korta, styva spön som ofta har en kastvikt mellan 100-150 gram. Rullen använder du ofta en stark multirulle för att kunna hantera de tunga betena som ofta ligger mellan 80-100 gram. Rullen är oftast en multirulle för haspelrullar tål sällan trycket. Betena. Det här är en Buster Jerk från Strike Pro, ett av de mest populära jerkbetena. De är ofta platta, ungefär som wobbler utan sked. Den har ingen egen gång så du måste rycka hem den. Det är det som är jerkbait-tekniken. Spöt ska användas som en dirigentpinne. Du ska göra korta men bestämda ryck i olika storlekar beroende på vilket bete du använder. När du fiskar jerkbait är det viktigt med spinnstopp också. Det är ofta då fisken hugger för att utlösa en huggreflex. Jerkbait används mest till stora predatorer såsom gädda. Men mindre jerkbaits är ofta populära till abborre och också andra predatorfiskar som havsör.